Hej, Hugo. Cyclan Crypto JLN 1910 med flera. Hej, Adam. Hej, Viktor. Kul att ni är med. Ja, gissa. Jag sitter i Stockholm med utsikt. Kanske den finaste utsikten över Stockholm, jag vet inte. Uppe ovanför Katarinavägen. Har precis varit nere på chokladfabriken här och käkat tårtbuffé till lunch. Det var därför jag var tvungen att köra den här liven lite senare än vad jag brukar, för min svärmor bjöd oss på tårtbuffé idag. Yes, vi tänkte legalisera cannabis. Ja, det tänkte vi också göra, men idag tänkte jag prata integritet. Vi pratade ju om drogpolitiken för, ja, när var det? Onsdags förra veckan. Så om ni vill se den liven så kan ni kika, gå tillbaka. Den finns i vårt flöde, så det är bara att gå in och kolla på det. Idag tänkte jag att vi skulle prata integritet. Det kommer ju dock in i många olika politikområden. Gott, ja eller hur? Tårtbuffé. Kan rekommendera. Inte sponsrad av chokladfabriken, men jag önskar att jag vore det. Tim är välkommen. Skogstrollet. Röstade på er, hoppas ni får många röster. Tack så mycket. Tack för förtroendet. Det hoppas jag också. Det känns positivt. Det är ju svårt så här att säga exakt hur vi ligger till, och eftersom att vi inte så här redovisar oss i opinionsundersökningarna, så det kommer ju bli tufft att komma in i riksdagsvalet. Men det känns som att vi har en jättepositiv riktning. Det har kommit in så mycket nya medlemmar och aktiva senaste veckorna. Och det känns helt annorlunda än förra valet. Det känns som det finns mycket mer energi i den här valrörelsen. Vi går åt rätt håll, så att det är bara att ha tålamod och kämpa på. Men vi har en vecka kvar till valet, så att än kan saker hända. Som sagt, hade jag tänkt snacka lite integritet idag. Ni får gärna så här ställa frågor precis när som helst om vad som helst. Helst relaterat till integritet, då kommer jag definitivt svara på dem. Hej, Fernando Supersonico, välkommen. Integritet är ett sånt där ämne som det är egentligen svårt att ha bara en liksom skriva upp en integritetspolitik. Alltså saker vi vill göra där, för att det går så mycket in i så många olika områden. Alltså man måste alltid tänka integritet när man jobbar i skolan, eller när man jobbar inom vården, eller inom rättsväsendet och så vidare. Så kommer det ju in integritetsfrågor överallt. Men vi har ju försökt samla det ändå, plus att vi har integritetspolitik som ligger liksom automatiskt inne i all sakpolitik nästan. Att det måste vara man måste ta hänsyn till människors rätt till privatliv, till exempel när man utformar digitala system för vården, eller vad heter det, prioriterar polisens arbetssätt och så vidare. Så det är väl liksom så här den första grejen som jag vill liksom säga om integritet, är att liksom vissa andra områden, det här jämställdhet är också en sån här grej som det pratats om tidigare, att man kan inte ha det separat, utan det måste man tänka på inom alla områden. Och visst, det stämmer väl. Och det samma gäller ju integritet. Det är något som kommer in liksom överallt. Och det är mer ett förhållningssätt och en värdering än vad det är liksom, vi vill införa den här lagstiftningen. Även om det finns också, och det har vi sett till exempel dataskyddsförordningen, GDPR, är ett exempel på en lag som specifikt syftar till att skydda din rätt till kontroll över informationen om dig. Så det finns specifik integritetslagstiftning, och sen så kommer det dessutom in inom andra områden.
Integritet är ju en fråga som vi har drivit från absolut första början. Jag lyssnade häromdagen på någon intervju med Rick Falkvinge som startade partiet 2006. Och han sa en av de sakerna som ni säkert redan vet var anledningen till att de startade partiet var ju att man då kriminaliserade att människor, att folk laddade ner musikfilm. Man kriminaliserade fildelning. Och att just lagstiftningen ändrades så att den gav sig på användarna och inte de som distribuerade. Men en annan anledning, ytterligare en anledning till att han startade partiet var faktiskt vad heter det? Nu är jag på att glömma bort namnet. Jo, datalagring. EUs datalagringsdirektiv som kom då 2005 på hösten, som sa då att telekomoperatörer, så om det nu är Telia eller Bahnhof eller vad ni nu har för operatör som levererar er data till telefonen eller datorn, att de måste spara alla uppgifter om vad människor gör, vem man kommunicerar med och vem och när och hur länge och liksom all den datan blev de helt plötsligt tvungna att lagra. Så man gjorde telekomoperatörerna till någon sorts privatiserade poliser, att de helt plötsligt måste syssla med det som egentligen borde vara polisiär verksamhet. En sak som Rick Falkvinge sa också i den videon som jag kikade på var att det han hade insett var att framtidens ungdom, dagens ungdom och framtidens ungdom helt enkelt inte har. Vi har förlorat en massa rättigheter jämfört med våra föräldrar. Till exempel den här grundläggande rätten till privatliv. Vi är ju helt utsatta hela tiden egentligen. För olika aktörer som samlar in information om vad vi håller på med och vad vi säger och vad vi tycker och vad vi tänker. Och det är något som alldeles för få pratar om. Och jag tror att vi är idag så, om man växte upp i det här samhället så tänker man inte ens på hur det skulle kunna vara. Och man kanske tar de här sakerna som självklara, något som inte går att undvika. Men så är det ju faktiskt inte. Och vi har ju möjligheter att påverka. Vi har både kommersiella aktörer idag som samlar in massvis av data och använder det för att manipulera oss att köpa saker, manipulera oss att tycka saker. Det är ju kanske inte själva Facebook som bestämmer exakt vad vi ska tycka i alla lägen, utan det kan ju vara så, till exempel politisk påverkan, att deras system ger möjligt för andra aktörer att påverka oss på olika sätt politiskt. Men även Facebook genom till exempel, eller YouTube, Google, vad det kan vara, de kan ju också styra vad vi utsätts för, så att säga, genom hur de styr sina flöden. Och det har ju varit en del diskussion om det, till exempel att det har varit bidragande, deras algoritmer är bidragande till att man fått en sån polarisering på grund av att de vill att man ska stanna kvar så länge som möjligt på deras plattformar, och då serverar de ofta så pass, vad ska man säga, extremt material som möjligt, eller de presenterar material som de tror att du ska reagera på, eller som de vet att du kommer reagera på, kan jag säga, för de har ju massa data om hur du reagerar på saker, så att de presenterar saker för dig som du kommer reagera på, oftast genom ilska. Och att det är liksom också, det gör att deras sätt att bryta mot rätten till privatliv leder också till den här, att de kan göra dig
upprörd och driva på den här polariseringen. Så de har ett stort ansvar. Jag skulle kunna babbla på hur länge som helst kring integritetsfrågor. Så jag tänker liksom fråga er lite, tänker jag. Så att jag inte bara... så det inte blir en total monolog här. Vad ni... Om det är delar liksom från integritetsområdet som ni har funderat på och som ni tycker inte känns bra. Eller har ni frågor kring hur det funkar idag? Jag kan försöka svara, det är inte säkert att jag kan allt. För det är snårigt ibland. Hur kan det vara att företag är jättepressade med GDPR för att skydda kundens integritet, men regeringen får göra ungefär helt tvärtom? Det där är faktiskt en jättebra fråga. Och det finns flera saker som ligger bakom. GDPR när det utformades, vi hade ju faktiskt, Piratpartiet hade ju ledamöter i EU-parlamentet som var med och tog fram GDPR. Men den blev ju inte riktigt som de hade velat. Därför det blev så otroligt många undantag och kompromisser, så det blev en för krånglig lagstiftning som just gör det tufft och svårt att och liksom osäkert. Det skapar mycket oro kring vad man får och vad man inte får göra för företag då, till exempel, även myndigheter. Så vi hade ju gärna sett en mycket enklare, men enklare och tydligare lagstiftning. Så hade det ju fungerat, så hade ju GDPR fungerat bättre där det funnits tydligare regler för vad företag får och inte får göra. Regeringen, ska vi säga, det är ju egentligen inte regeringen i de flesta fall som får göra, eller som bestämmer om den ska, vad den får och inte får göra. Oftast är det att det läggs lagförslag som riksdagen röstar igenom. Om, jag vet inte vad du, vad, om du syftar på något specifikt med att regeringen får göra ungefär helt tvärtom eller vad de vill. Men jag tänker till exempel att... vi har ju gett polisen till exempel väldigt, väldigt många verktyg på senare år som går mycket längre än vad som borde vara. Mycket längre än vad som egentligen är i linje med vår grundlag. För vi har skydd i grundlagen för vårt privatliv. Och polisen bör ju naturligtvis ha möjlighet till verktyg där de kan ha riktad övervakning mot individer som är misstänkta för grova brott. Men de bör inte kunna använda sig av verktyg som massövervakar alla medborgare eller innebär integritetskränkning för individer som inte är misstänkta. Och varför de får de möjligheten, det handlar ju om att våra riksdagspartier godkänner de här lagförslagen i riksdagen. Jag hoppas att ni hör mig när det inte blåser för mycket. För jag känner nu att det blåser till. Kanske för att jag är så här eller något. Skydda micken. Så anledningen att till exempel polisen då, om det var de du syftade på, får göra så mycket är ju för att våra riksdagspartier godkänner det. Eller förelägger förslag och godkänner de förslagen till nya verktyg. Och mycket är ju... just nu, du vet, det har ni ju, jag tror inte någon har undgått det. Det är liksom gängkriminalitet är liksom det största, det mest mediala liksom, samtalsämnet just nu. Och då finns det ganska många som tycker att man bör göra vad som helst för den saken. För att bryta gängkriminaliteten. Och då tycker man inte att det är någon fara att bryta mot grundlagare som finns där för att skydda, för att man vet att de är helt avgörande för att vår demokrati ska fungera. Så jag är förvånad att till och med partier som kallas liberala faktiskt röstar igen. Men jag tror att det är mycket röstfiske. Ramo Mislimi. Idag är det inte ovanligt att man har en företagsdator på jobbet som samlar in data. Och risk detta regleras hårdare i och med att remote arbete blir allt mer vanligt. Ja.
Jag funderar på om jag ska sätta mig någonstans där det inte blåser så mycket. Jag ska röra mig lite. Jo, vad tänker du liksom att om företagsdatorn samlar data om hur du agerar eller vad du gör? För någonstans så, visst, företagen har ju någon sorts rätt att var det lite mer lä. Om det är deras, ska man säga, det måste ju finnas en balans mellan dina rättigheter som arbetstagare och deras möjligheter att samla in data. Alltså även traditionellt så har det ju funnits att man liksom stämplar in och stämplar ut, och då kan det väl vara rimligt att man har någon sorts kontroll. Men jag tror inte att företag som har en alltför stark kontroll av sina medarbetare, det är ju inte hälsosamt för medarbetarna och den typen av företag, ska man säga. Om man inte har någon tillit till sina medarbetare så skadar man själva företaget också i längden. Men jag kan också hålla med dig om att man borde ha bättre, tydligare reglering kring det. Vi har ju pratat lite, vi pratade faktiskt i vårt principprogram om exempelvis inte just remote, men till exempel inom så här hemtjänst och så finns det ibland, finns det idag en tendens att automatisera liksom för långt, så att man tappar den här mänskliga bedömningsfaktorn. Man bara försöker liksom trycka in, man sätter allting liksom timeslots, vilket gör att man genom att försöka automatisera, effektivisera, så tappar man de anställdas möjlighet att liksom interagera som en människa och bygga förtroende med liksom brukarna i det fallet, och man tappar deras liksom, även där måste man ju ha någon sorts tillit till att människor kan göra bedömningar om vad som är bästa situationen, istället för att försöka så här automatkontrollera någonting. Och det tar ju på personalens hälsa också i slutändan. Ser man till skräckexempel i bland annat USA, där det finns företag som analyserar ifall man inte jobbat. Ja, men precis. Det finns ju sådana fall, och eller det finns fall i Sverige också. Eller fall där din tid kontrolleras så hårt att du inte har någon liksom någon möjlighet att gå utanför, eller du riskerar förlora ditt jobb om du inte kan följa liksom den extrema tidsättning som har satt på dig, att de har GPS och kan följa vad du är och vad du gör. Då tänker jag till exempel på skärmdumpar ut efter intervall, föra loggar på det man skriver och så vidare. Ja, jag måste säga att jag är dåligt insatt på i vad som faktiskt görs så av företag, men det jag funderar på var man driver en sån kant. Det är liksom en kombination av politiken, och så kanske det är något man bör ta upp med sin fackförening också. Jag tänker, de har ju en ganska stor, beroende på vad man har för fackförening och vad man lyssnar på en, men de har ju faktiskt möjligheter till en sådan alltså ta ställning och trycka på i sådana frågor, både mot arbetsgivaren och mot politiker, att faktiskt reglera det. Men det är definitivt någonting som vi borde prata mer om. Jag vet att vi har tagit upp det när det gäller utbildning, till exempel nu när det blir mer och mer utbildning också på distans, och vissa lärosäten krävde att man har video på, till exempel när man sitter och skriver prov. Och att det egentligen, alltså om man sitter i sitt hem, du kan inte
tvinga någon att dela film från sin, från sitt hem på det sättet. Att det utgör också en integritetskränkning. Men jag tror att du har rätt, Ramomislimi, att det förekommer mer och mer i arbetslivet. Att man försöker kontrollera. Det är lite så här en trend i hela samhället. Och jag vet inte om det är liksom en konsekvens av att det är möjligt idag när vi jobbar mer och mer digitalt. Att det är möjligt att kontrollera, att samla in data, att övervaka. Och då tenderar det finnas, alltid finnas folk som tycker att om vi kan kontrollera så ska vi kontrollera. Och då tappar man, vi, det var som, pratade med en kille häromdagen, vi spelade, eller var med i en podd. Och vi pratade om basinkomst. Och han sa, men tänk om folk liksom tar de där pengarna och sticker till Thailand och lever som, ja men kan leva gott där liksom på 9000 i månaden. Vilket kanske är svårt att göra i Sverige, men utomlands så kan det ju gå. Och han bara, vi kommer aldrig kunna kontrollera, ha koll på alla som gör så. Jag bara, men det är ju det som är hela grejen, vi vill inte hålla på och kontrollera alla. Det är därför vi förespråkar basinkomst. Att vi måste ha en, vi vill liksom ändra inställningen, vi behöver ha en tillit till våra medborgare. Och sen så är det klart som att folk kommer liksom utnyttja, det kommer finnas folk som utnyttjar systemen, men då kan vi istället för att se det som att de utnyttjar systemen, så ser vi som att det är en del av, det är en del av systemet. Man har de där liksom 5% förlust. Det är bättre att ha 5% förlust så än 30% förlust på själva byråkratin i att kontrollera, och som dessutom är integritetskränkande i sig. Så det är liksom en fråga om inställning, och det tänker jag att det är även bland liksom arbetsgivare. Om man väljer att ha en tillit till sina medborgare, att de är liksom kompetenta och vill göra sitt bästa, eller om de är folk som kommer försöka utnyttja varje situation och slippa jobba. Jag menar, de flesta av oss, visst, man tar en rast och sträcker på benen, men det har man ju rätt till. Det är inte så att de allra flesta kommer inte försöka slippa ifrån jobba bara för att man jobbar hemifrån. Utan man har ju, om ens arbetsgivare har en tillit till en själv och behandlar en väl, så har man ju själv också en liksom respekt för sin arbetsgivare och vill göra ett bra jobb. Mattias SFR, ni har min röst, ni behövs. Tack så mycket. Tack för förtroendet. Jag tycker också att vi behövs. Jag har... alltså det finns så många aspekter av integritetsfrågan. Vi har ju... Det vi brukar prata mest om är ju kanske... just för att det är aktuellt, väldigt aktuellt nu och har varit aktuellt i flera år. Är ju kring liksom polisen och Säpo och FRA och så vidare. Möjligheter till övervakning. Så det är liksom en vanlig, den vanligaste integritetsfrågan som diskuteras. Men det är ju aktuellt på så många olika plan. Exempelvis så kan man se, ni nämnde förut GDPR, och att det kan vara liksom, det är så stor press på företaget att följa, göra rätt när det gäller GDPR. Men samtidigt så får till exempel då polisen göra väldigt långtgående integritets kränkningar. Och att det finns liksom ingen balans där. Och vi skulle ju och det är ju fallet i flera andra områden också. Om man kollar på vården till exempel. Vården så är ju och ska vara starkt integritetsskydd, för det är väldigt känslig data. Det är kanske din allra känsligaste data, den om dina sjukdomar, din hälsa. Både att det är viktigt, alltså det kanske inte är sånt du vill alltid ska bli offentligt. Det är sånt som är jobbigt för dig. Men det handlar också om att det kan liksom
finns faktiska risker med att det kan utnyttjas, vändas emot det. Om man tänker till exempel att försäkringsbolag har tagit på data om din sjukdomshistoria, så kan det påverka så att alla inte får samma rätt till, eller samma möjligheter till sjukförsäkringar och så vidare. Uppskattar svaret, tack, säger Ramo Mislimi. Ja, men varsågod. Det är ju inte tack för frågan. Det är ju en liksom diskussion mer än en fråga, tänker jag, liksom, som behöver föras. Så jag hoppas vi kan prata om det fler gånger. Men som sagt, inom vården till exempel, så är det idag så att sjukvårdspersonal ibland faxar journaler istället för att skicka dem digitalt på grund liksom, av integritetsskyddsskäl, uppger man i alla fall. Och det är ju bara idiotiskt, för det är egentligen inte alls säkrare på något sätt att faxa den än att skicka det digitalt, utan det handlar ju bara om att de system som dels handlar det om okunskap kring hur man ska tolka lagarna, och dels så handlar det om att de digitala system man har inom vården inte är adekvata, att de inte är tillräckligt välfungerande, att olika journalsystem inte kan prata med varandra och så vidare. Inom vården så behöver vi ju, alltså där kan man ju behöva uppdatera integritetsskyddslagstiftningen för att kanske, där kanske det inte handlar om att den är för dålig och att vi måste liksom förbättra skyddet för integriteten. Det kanske handlar om att vi behöver uppdatera integritetsskyddslagstiftningen för att fungera idag i vårt digitala samhälle, för att vi ändå ska kunna utveckla digitala verktyg men göra det på ett sätt som är tryggt och säkert för individen, där du får kontroll över din data till exempel. Vi hade ju gärna sett att vi har ett journalsystem som man kan använda nationellt i hela Sverige och som är liksom en grundinfrastruktur med trygga liksom sätt att överföra data, med inbyggt att du som individ kan ha, vara den som har kontrollen över din data och kan ge personalen, och vara den som avgör när olika personal ska få access till din journal, att liksom du äger den. Och det är inte svårt att bygga idag. Det är fullt möjligt. Men där behöver vi dels digitaliseringspolitik inom olika delar av offentlig sektor som utgår från, som har någon sorts målsättning som går längre än bara effektivisering, som är det politiker, effektivisering alltså resurs, spara pengar. Det är typ den enda målsättningen politiker har idag med digitaliseringsarbetet. Och där behöver vi ju ha andra värden. Jag brukar prata om att digitalisering måste vara värderingsdrivet. Man kan inte ha prata om digitalisering som en teknisk fråga. Utan där måste du ju alltid ha, vad ska man säga, du måste ha andra målsättningar. Du måste veta vad det är för värden som du vill ska forma dina digitala system. Och om vi ska skapa digitala system för vården, då vill vi ju dels att det ska finnas ett bra skydd för ditt privatliv. Vi brukar prata om våra grundvärderingar som handlar om egenmakt. Det vill säga att du har kontroll över beslut i ditt liv och över din information och data. Och sen så brukar vi prata om frihet, öppenhet, frihet, värdighet och deltagande. Så då kan man ha det som grundläggande, både deltagande, att man involverar människor i att ta fram de här systemen, se till att vi har system där människor kan vara det som är tillgängliga och användarvänliga. Men vi kan också prata om värdighet, handlar ju om liksom, ja, hur som helst, det är svårt att få in det i just den frågan, men att vi behöver ha värden som styr digitalisering, och där ska naturligtvis respekt för privatlivet vara en av dem som är med och styr. Nu doppade det in en massa mer kul, välkomna allihopa.
Lilja Dolly, ahoj, hej, ahoj. Fågelkvist David, vart ligger ni på höger-vänsterskalan? Ja, det är ju en vanlig fråga som vi får. Och jag brukar säga att vi är frihetliga. Och sen så kan man läsa vår politik och säga själv vad man tycker att vi står på höger-vänsterskalan. Beroende på hur man definierar den. För jag har märkt att olika människor definierar den väldigt olika. Det gör att jag brukar bara prata om höger-vänsterskala om man pratar om rent ekonomisk politik. Det vill säga jag vill ha hög skatt eller låg skatt i princip. För det är det enda liksom, gemensamma nämnaren som jag har hittat i hur olika människor definierar höger och vänster. Och där kan jag inte riktigt placera oss. Vi är någonstans i mitten. Vi vill inte höja skatterna, men vi vill ha en välfungerande liksom staten har liksom ett uppdrag till att folk får utbildning och vård och så vidare, och det vill vi ska fungera, men i dagsläget så ser vi mycket utrymme att spara pengar på olika sätt i de verksamheter vi har, inte då genom att fortsätta ta bort personal från vården och så vidare, men till exempel genom bättre digitalisering som inte kostar miljarder och inte, utan att leda till någonting, och få bort korruption och dåliga upphandlingar och så vidare. Så kan vi spara pengar som vi kan använda och prioritera om för att stärka vår välfärd. Men annars så gillar jag att komplettera den här höger-vänsterskalan med en, åt det hållet, frihetlig mot auktoritär. Och idag så ser vi att fler och fler av de partier vi har i riksdagen går längre och längre åt det auktoritära hållet. Mer kontrollerande. Staten ska vara en kontrollerande stat. Och vi tycker ju att staten ska vara ett stöd för människor, den finns till för människor, den ska inte vara kontrollerande, den ska vara ett stöd, och sen ska människor ha frihet att forma sina liv. Så vi är mer åt det fria, väldigt mycket mer åt det frihetliga hållet på den skalan. Settel och Hugo, jobbar inom vården, måste säga att faxen känns så efter, men används på nästan daglig basis. Att vi använder olika journalsystem som inte kan prata med varandra känns också helt efter. Ja, alltså det här är ju något som man borde ha löst för 20 år sedan. Och det är, vi har haft samma partier som har styrt hela den tiden. Ingenting händer. De verkar lära sig i snigelfart. Även... Det finns väl några myndigheter som gör ett så här, ganska bra jobb med digitalisering. För att de har individer som är passionerade och kan det, men de allra flesta och de allra flesta regioner och kommuner kan det inte, och det leder till att vi har skitsystem, vilket alltså påverkar, det vet du säkert om du jobbar inom vården, sånt där, det är ju, det tar ju, har man system som digitala system som inte fungerar ordentligt, så påverkar det ju arbetsmiljön negativt. Det påverkar hur bra tjänster man kan ge till liksom, patienterna och så. Det bäst leja. Men vänster-högerskalan går ju även upp och ner. Jag skulle placera PP i mittena av mitten i botten. Mitten av mitten i botten. Går högerskalan upp och ner? Jag tänker att höger-vänsterskalan går från vänster till höger. Den vänster till vänster och höger till höger. Upp och ner, det är ju den här, som sagt, jag tycker om att komplettera den med en auktoritär frihetlig skala. Och där är vi längst ner, någonstans i mitten, ja. Settelund Hugo, tar en massa tid och resurser. Precis, jag läste om att på Södersjukhuset, på akuten där, så la personalen 15% i genomsnitt av sin arbetstid på att logga in och ut ur Windows-systemet. Vilket är helt sjukt. Tänk om man kunde... om man kan få ner det från 15%. Nu hade de i och för sig halverat den tiden genom. För att de hade internt... var någon som hade upptäckt det. Liksom, som tyckte att nu har vi nått gränsen. Så här kan vi inte ha det. Och fått till en liksom, projekt för att förbättra de här systemen. Något som de hade halverat ungefär. Så nu är det bara 7,5% av deras arbete. Tid som man lägger på att logga in och ut i Windows-systemen. Men det känns ändå rätt sjukt. Om man bara kan göra rätt från början så
så är det ju så mycket resurser man kan spara som istället kan läggas på att faktiskt ge människor vård. Nu har det blivit att vi har pratat digitalisering mer än integritet, tror jag. Men det bästa med, som ett plus ju, skillnad på liberaler och konservativa, men båda är höger. Ja, ja, men det håller jag med om. Ett annat sätt att istället för att lägga till den här frihetliga auktoritära skalan så skulle man ju kunna göra en triangel där man har liksom socialism, konservatism och liberalism. Det är ju något, då får man så här lite bättre, då kan man placera ut partierna lite bättre. För jag är helt rätt, du har ju helt rätt i att det är jättekonstigt att stoppa liberaler och konservativa tillsammans egentligen. För de har ju tidigare varit motsatser. Lilja Dolly, skolan är skit när det kommer till mobbning och lära sig nytt. Vad tråkigt att du känner det. Jag tror att det kan variera från skola till skola, men det jag har varit med om, jag har ju jobbat som lärare och det är ju det är illa på många ställen och jag är så ledsen att man inte kan ge unga det stöd och hjälp de behöver. Det finns verkligen mycket vi behöver kunna, behöver förbättra där. Jag tänker då, vi ska faktiskt prata skola om, när blir det då? Undrar om det blir imorgon? Ja, vi ska, ja, men det blir imorgon. Imorgon kommer vi prata skola på live. Så vi kan ta det då. Så ska jag försöka hålla mig, eller ta mig tillbaka till integritet idag. Det kommer ju, men det kommer ju som sagt in på många andra områden. Har ni några mer andra tankar kring integritet? Eller frågor? Som ni har tänkt på. Jag försöker bara kolla vad klockan är. 13:07. Jag tänker som sagt att det är liksom en hel, en fråga om inställning generellt sett. Och kommer in inom alla politikområden. Nämnde till och med, jag nämnde bland annat basinkomst förut som en sak vi, som ju inte hör till liksom, man tänker inte att det är integritetspolitik, men någonstans så, vad som Christian Engström, vår före detta EU-parlamentariker, sa till mig en gång, han bara, ja, alltså anledningen att jag började räkna på basinkomst och förespråka det var ju när jag insåg att liksom det har gått för långt när det gäller statens vilja att gå in och liksom kontrollera och övervaka allt. Och egentligen så var basinkomst lite av ett svar på det. Men då kan vi istället skapa ett system som litar på folk. Som inte går in och liksom kikar vad folk har i kylskåpet för att de ska kunna få ett bidrag för att överleva. Så där är det också liksom, det finns integritetsaspekter i många och i nästan alla våra, inom nästan alla våra politiska områden. Och det grundar sig lite just i det här att, eller jag ska säga att det finns en konflikt nu. Kring tillit. Eller konflikt, ska man säga. Det finns en tendens att vi går mot ett samhälle där det finns mindre och mindre tillit. Tillit till medborgarna. Och då får vi också ett samhälle där medborgarna inte har tillit till politikerna. Och jag tror att
mycket av att Sverige har ändå kunnat utvecklas till att bli så starkt och tryggt och bra som det ändå är om man jämför internationellt, är ju för att vi har ett högt förtroende för politiken. Och om vi slutar jobba för att det förtroendet, vi slutar förtjäna det förtroendet, då kommer vi också tappa det som gör Sverige bra. Så hela den här liksom höger argumenten om att vi ska skydda svenska värden och sen går vi samtidigt och gör allt vi kan för att bryta ner förtroendet mellan människor, då liksom då tappar vi de värdena som har gjort Sverige bra. Zetterlund Hugo, hur ser ni på arbetsliv och privatliv? Hur separerar man de två? Känns som de glider ihop. Ja, vi pratade om det här lite förut här tidigare i liven. Jag vet inte om du var med då. Vi pratade om just det här nu när man jobbar mer remote till exempel. Att det finns en tendens att arbetsgivare införa olika typer av övervakning av din, vad du håller på genom att de gör det på företagsdatorerna. Kan skapa skärmdumpar och sånt kontinuerligt. Som har, alltså, även där införs en typ av kontroll av vad du som arbetare eller arbetstagare gör. Hur ser vi på arbetsliv och privatliv? Så jag vet inte om det är det du syftar på eller om du syftar på att fler och fler typ av yrken är mer, att man är en mer officiell person kanske. Jag tänker det är vanligare och vanligare att folk jobbar med sociala medier till exempel, att man är någon sorts brand och att det är mer och mer genom att marknadsföra sig själv som man kan få uppdrag eller så än vad det kanske var förut. Att man är sitt yrke. Ja, det var det du menade. Ja. Jo, men jag håller med. Och jag tror det är mer och mer, det är fler och fler, det finns fler och fler jobb idag där det är så att man är sitt yrke och att man får jobb eller ser till att fortsätta få jobb genom att göra sig mer och mer till en offentlig person och att man liksom är ett brand. Jag tycker det är otroligt viktigt att man inte ska, alltså, behöva känna att man måste vara det. Jag tänker att det finns två olika aspekter av det här. Det ena är liksom om man jobbar, alltså att ens roll är på något sätt att man måste vara någon typ av liksom semi-offentlig person för att kunna utföra sitt yrke. Det finns en annan aspekt som är mer att man är sitt yrke inför människor, att folk värderar ditt yrke väldigt högt att folk definierar dig utifrån ditt yrke. Det är väl lite en annan aspekt av samma fråga, tänker jag. Och det skulle jag säga, den här andra, att folk definierar dig eller värderar dig eller sätter ditt värde på något sätt eller din status utifrån ditt yrke, så har det väl varit länge tyvärr, och det är väl lite av en konsekvens av det. Det tror jag inte riktigt är något nytt. Ja, det är väl lite kanske en konsekvens av arbetslinjen att det viktigaste är vad du jobbar med. Det är liksom det som definierar dig i
på många sätt. Men om vi pratar om det, det är svårt att göra något åt med än att förändra hur vi ser på arbete, tänker jag. Om vi ser det som det viktigaste. Den viktigaste gärningen, den viktigaste... man kan väl liksom som person försöka bidra till att förändra det. Jag har tänkt på det faktiskt många gånger, att man inte liksom, när man går på en fest eller någon annan där man träffar folk, att man inte liksom som första frågar vad jobbar du med, utan någonting annat. Men det här andra, om man ser den andra aspekten av frågan, det vill säga att fler och fler yrken där du måste vara mer av en offentlig person, så tror jag det är viktigt att vi jag har inte riktigt funderat på det, ska jag vara helt ärlig med. Så jag vet inte riktigt vad vi kan göra och hur stort problemet är. Om det är många som upplever att de mår dåligt på grund av att man inte riktigt känner att man kan separera arbetsliv och privatliv. Om det är så att folk mår dåligt av det, då borde vi prata om det mer, tänker jag. Det är första steget för att försöka komma på vad vi kan göra. Men jag tror att folk är så himla olika, och jag vet att för många människor, ja, du skriver det här, Lilja Dolly, jag vill inte vara en öppen bok som alla kan läsa, har också ett privatliv. Precis, och vi är ju många som är sådana, att man är inte riktigt bekväm med att vara helt vara helt öppen, och vi måste ju också förfinnas även i att, det säger jag vi, för att jag är, även om jag är någon sorts offentlig person, så kan jag ju definitivt stämma in i det. Det måste finnas liksom platser i samhället för alla typer av människor, även de som vill bara vara för sig själv och inte vara där ute. Det är väl lite någonting som har ökat kanske med sociala medier, tänker jag. Att det kommer mycket till en följd av det, att folk förväntar sig någonstans att man ska finnas där ute. Ja, gud vad roligt. Jag tycker det är kul att den här diskussionen kom in lite mer så här, frågor som jag inte riktigt kunde svara på. Det blir liksom lite mer filosofiska frågor. Och jag tänker att det liksom är dit vi måste komma, integritetsfrågan. Eller när det handlar om privatliv. För att det blir så lätt att vi bara... Jag tänkte på det faktiskt när vi försöker argumentera för det. Det finns en tendens att det bara blir liksom, men vi har rätt till ett privatliv enligt vår grundlag. Eller det är bra för demokratin att människor måste kunna ha ett privatliv för att liksom skydda oss mot auktoritära krafter och så vidare. Det blir lätt att de här argumenten som vi pratar om blir så himla abstrakta och långt bort. Och jag tror att vi just måste flytta den här integritetsdiskussionen närmare oss och tänka på liksom, just hur påverkas vi av att vi är så förväntas vara så pass offentliga. Det är ju en superviktig aspekt. Jag vill säga det förresten också, bara så här rent strategiskt. Eller för framtiden så har vi en tanke på att, och jag har diskuterat med lite andra personer runt om i samhället, tänkte jag säga, inte bara pirater utan folk utanför också som bryr sig om integritetsfrågan, att vi borde starta en tankesmedja kring integritet, just för att få till mer samtal och diskussioner djupare, mer nyanserade samtal om integritet och privatliv.
Så om ni är intresserade att på något sätt vara involverade i en sån, ett sånt projekt, så får ni gärna bara skriva en rad till mig. Lilja Dolly, det var ett jävla liv när jag och piraten åkte till Tjeckien. Menar du kring sociala medier och sånt, eller vad syftar du på då? Tänker, ibland kanske vi själva inte vi försöker ju följa våra egna principer, eller vi följer väl ganska långt våra egna principer, men någonstans är ju vi som parti också tvungna att synas. Även om vi inte behöver, jag som företrädare måste ju någonstans dela med mig om lite mer. Men de som engagerar i partiet i övrigt ska ju inte behöva det egentligen. Men det finns en tendens att det är svårt att nå ut utan att visa människor på sociala medier. Men det är klart, det finns andra sätt. Jag vet inte om det var det du syftade på, Linja. Jag är i alla fall glad att vi kan ha en, att ni ställer så bra frågor. Det är ju verkligen, otroligt relevant. Och jag tänker att de människor som känner att det här är tufft, att till exempel arbetsliv och privatliv blandas, så att man blir mer och mer en offentlig person, det kanske är också de personer som inte skriker högst. Så det är ju viktigt att vi kan lyfta era tankar och känslor, tänker jag. Nu har vi pratat ett bra tag. Så jag tänker att vi kanske ska ta och avsluta. Men först vill jag väl fråga, som jag brukar fråga, om ni har några mer frågor kring integritet och privatliv just nu. För i så fall så svarar jag såklart gärna på dem, eller försöker så gott jag kan. Och annars så kan ni alltid skriva till mig efteråt, eller skriva, kommentera på. Vi kommer lägga upp den liven i flödet, så ni kan alltid kommentera där om ni vill. Om ni kommer på saker i efterhand. Men om ni inte har några mer frågor, så tänker jag att vi rundar av. Så tack så mycket för att ni lyssnade och ställde frågor. Så kommer vi som sagt prata skola imorgon. Skola, utbildning. Klockan 12 blir det då. Så hoppas jag att ni vill vara med då. Tack för idag. Hej då.